Tjena och välkomna till en ny video. I dagens video så är det jag har gjort en edit competition. Och jag fick den här idén av Edin Swee. Han har bytt namn nu, tror jag. Jag vet inte vad han heter just nu. Kung är du i alla fall. Så ni får göra så här en montagevideo av typen Fishy. Av de här riktigt bra spelarna. Och så får ni klippa ihop det. Och skicka till... en hashtag veteranen, hashtag Svantegaming, veteranen, hashtag Svantegaming. Så gör det nu så är ni med och tävlar om en shoutout. Ni får ta känd, eller om det är så här, om det inte är typ Beneficio och de här riktigt mongrol och de här riktigt bra, då får ni ta typ så här något riktigt sjukt klipp. Så här typ noscope 300 meter liksom. Men ja, gör det så ni kungar. När man tävlar med shoutout. Så. Och den som vinner får en shoutout. Så let's go. Kommentera. Ni kan också länka videon nere i kommentarsfältet om ni vill det. Så ja. Döp dem till det. Så här, döp dem typ. Om ni har Corvette-musiken. Döp den till Corvette. Hashtag. Svante Gaming. Ja. Skit i. Slutsnackat, gör det nu så ni kungar. Hejdå.